my god, jag håller på att dö. Jag glömde bort att jag inte har... Kom till ihåg då. Och de bara, vänta. Det är blixten, Och UFO. Gör när den Discord sa. Och vänta, när ni alltid, eller vi alltid spelar på 90GK Opens parkour server. Och alla alltid bara, oh my god, du är från Blixtens YouTube-kanal. Man bara, Men det var ju såhär folk som hoppade i vår parkour och skrämde. Ja. Det där var jätte... Och det, nej, alltså... det var mycket när vi, jag var raidad, sen var det mycket när du var raidad. Jo. Så. Men det var jätteroligt för att jag behövde inte ansöka någonting för någon server. Alltså jag ansökte inte någon server, även om jag hade. Men för att jag hade ju min. Men alltså, vad fick jag in? Jag fick in 300 ansökningar till servern på en dag. Oj, det är mycket. Jo, vi fick sitta jag tror vi var fyra passvarsinor. Och läsa igenom ansökningarna. Jag läste. Ja, du, jag, Tom. Sen var ju det var några till. Ja, vi var jättemånga som läste igenom. Mm. Och sen tog vi in folk på giveaway också. Mm. Så, alltså och över typ hälften av alla de spelarna blev ju whitelistade. Det var det som var. Men så var klart av så många. Nej. Så men ja. Jag har aldrig behövt typ söka till någonting. Nej. Du spelar typ mer på, om du inte spelar på min server typ, kan man säga, eller någon annans som är privat, så spelar du väl mer öppna server. Ja. Det är typ. Ja, jag bara kör på ja, men som jag sagt till dig Filip, att jag ju börjar köra på Hardcore Faction. Jo, du har sagt det flera gånger. Ja, det är så jäkla roligt. Spelar ända till klockan är 5 på morgonen. Jag spelade till klockan var typ 3. Jag spelade bara till 1. Jag spelade till 5 på morgonen. Spelade ja. Jag känner mig dålig nu. Och somnade i soffan. Jag märkte det. Va? Va? Hur märkte du det? Va? Jag hade valpar att ta hand om, så jag har försvar. Vet du vad fan menar du, Twilight? Inget, glöm det ett kämt som jag brukar alltid ha i... Ja, jag bara fattar inte. Jag bara tänkte, hur märkte du att jag gick och la mig i min soffa och somnade? Ja, precis. Men... Alltså... Sen... Visst, alltså... Är det någon som har flera tusen diamanter så är det klart att den kan skryta, men liksom, det är inte så att någon behöver sluta spela. Nej. Det tycker jag är lite överdrivet. Ja. Det händer så att med sluta spela för att en har jättemycket diamanter är lite konstigt. Mm, ja. Jag är bara sugen att köra på Hardcore Faction bara för att jag måste bygga upp min bas där. Tänk så är den raidad. Det är inte riktigt så. Om den ska bli raidad måste jag gå. Eller jag måste bli dödad måste jag. För att jag äger factionen. Och om jag blir dödad då försvinner factionen. Okej. Okay. Oj då. Eller så, den försvinner inte riktigt men de har en viss mängd en tid att kunna raida. Okej, ja. Så den blir, så claimen blir skadlig. Nej, bara se det i hubben och vänta om man blir dödad. Mm. Det låter himla tråkigt däremot. Ja, men det är mycket till för att du måste akta det att inte bli dödad. Mm. Och med du blir dödad, länge kommer du vara bannad. Jaha. Så det är som om på du Ark. Dör flera gånger. Ja, men sen från början om du dör, då är din claim öppen i typ 5 minuter. Sen nästa är typ 10. Men tänk dig, det är jättetråkigt om de står och alltså står där spankillar. Ja men. För då kan Aymion tjena. Aymion.
Jag önskar faktiskt till dig i Discord och undrade om du ville joina en server. John är en person som jag litar på jättemycket och han har kört mycket på alla mina server, och han var inne på Twilight server. Vem då? John. Ah, just. Han var ju också. Ja. Han. Jag tänkte han spelade. Vänta, förlåt, får jag prata? Mm. Den här killen som frågade mig efter nudes innan. Mm. Han skrev I love you. Och jag bara, well, I don't love you. Och han bara, why? Och jag bara, oh my god, guess once you perv. Och sen så skrev han, what? Och så skrev jag, you tell me you love me after you spoke to me twice. You ask me for nudes. I don't even know you. You're a goddamn perv and I have a boyfriend. Jag har ingen pojkvän, men vi låtsas att jag har den nu. Sen så skriver han så här, no you don't. No you don't. Bara no, sluta don't. Argumentera med den där personen, så blir det lättare. Ja, och sen så, men alltså, han fortsätter, han spammar mig. Det går inte. Alltså bara sluta skriva till honom. Sluta vara på eller sociala medier. Vi borde fixa en typ en annan färg till medlemmar. Jo, jag vet. Grön. Jo, vi har ju det. Ska jag fixa det? Jo, det kan du göra. Vänta, är det team? Ja. Är det team? Finns det några sådana commands också? Jo, togen. Ja! Kommer! Okej. Gå och äta. Ge sen en namn, okej. Nej, fan! Jag glömde, fan! Jag kommer tillbaka sen. Okej, ja. Hejdå. 60 diamanter. Jag bryr mig inte. Nej, alltså jag bara säger det bara för att streamen ska veta. Då kan de inte säga att du har det. Jo, men jag tänker om så långt. Ha, en creeper kött på en. En creeper kött på en. Jag tar en. Jag ska kött på en creeper en två gånger. Jag kan ta en dia or med min vanliga pickaxe. Och inte med min fortune 3. Oj. Så jag hade kunnat. Två skelett fightas. Nice. Vem vinner? Först jag såg, vad heter det? På din YouTube, du hade laddat upp ifrån när du var live. När vi spelade på X Gamers. Ah, du märkte det. Ouch. Och jag, vad heter det? Tyckte det var jätteroligt för att du liksom såhär sitter med din telefon. Och jag bara liksom, här är lite hud. Du bara tjabblar på, jag bara... Mr. Kladde. Jag försöker få det att hända, någonting att hända. Ja. Jag tyckte det bara var lite roligt och du bara... alltså, jag verkligen försöker få någonting att hända och du bara sitter där och bara... Med telefonen. Kan inte den här personen bara vara styss sådär? Nej. Jag bara fick en notifiering om... Min vän och jag var jag läget, läget är grymt bra. Grymt bra, för bra. Själv då? Jag har titta, vad har du nu? Jag kan ha hur många som är klar. Jag är klar. Nej. Just nu. Då var jag inte så snälla. Stycken. Två mer än mig. Jag har runt 10 tror. Vet ni varför man har mycket tittare? För att ni är inne på en server och personer vill komma in. Det rullar bara på. Det är ju det då. Jag vet inte så många har, jag orkar inte räkna. Och den som står där... Servers svårighetsgrad är svår. För att jag är död igen. Nej, det är inte svår. Men local difficulty är på 1. Det är bara för att vi har levt här ett bra tag. Ni får gärna vara aktiva i chatten, det har varit roligt. Mm. Eller det är roligt. Det är roligt. Bara om du ska gärna till mig också så. Jag brukar faktiskt vara aktiv i din chatt. Jag märkte det, men jag är inte live nu, men... Nej, nej. Ska vi ha sådär? Jag tyckte den andra färgen var godare. Au! Den är för jag mörk, tyckte inte den var så riktigt skön. Jag tycker guld är alltså en god färg. Fy fan, lava! Fan för lava. Yay! Green? Ja. Ja, den ser jag faktiskt bra ut däremot.
tab. Det där är vinkning. Den där hälsning, ja. Förlåt mig. Det där märke. Jaha. Det visste faktiskt inte. Nej, visste inte jag heller. Så dålig är jag på emojis. Jaha. Alltså, förkortningar också, alltså. Kan fortfarande inte det. Mina gamla klasskompisar var jäkligt irriterade på mig när de skrev med mig. Och jag fattade ingenting vad de skrev, bara, vad betyder det? Typ. Ja, ett Minecraft. Med en blixten, du vet en sak jag skrev på Snap, det är det? Ja. Ja. Det är så skumt ändå att jag vet vem det är som har frågat. Alltså, är någon du känner? Halvt. IRL? Ja. Fan. Oj då. Vi kan ju säga så att det var någonting. Om inte ett. Jag kan höra en zombie. Men det är så att... Diamanter! Mela. Va? Nice. Vad fan? Dö, pilbågssnubbe. Varför kan jag träffa honom? Nej, jag sitter och undrar varför just mig. Ja. Hej, frågan. Kan alla ställa sig? Ja. Jag har inte hunnit kolla in för övrigt. Nej, om du kollar så förstår. Ja, jag ska kolla så fort jag kan. Men jag just nu sitter och minar och regnar in. Okej. Du kommer halvskratta. Men ändå tänka efter lite. Jag ska kolla nu. Ja, flera personer har skrivit till mig ända. Jag kan inte kolla chatten, by the way. Okej. Så, jag såg inte riktigt att det var den personen. Aha. Men nu när jag kollade lite noga, då var det ju den personen. Aha. Jag är inte förvånad i så fall om jag ska... Nej. Men däremot, why? Ja. Och vad fan... Allt står stilla. Det vet jag inte. Om jag inte minns helt fel så finns det en annan med i bilden. Ja. Ja, jag fattar. Det var väl ju bara ett. Absolut inte hittat en stack diamant nu, Simon. Jag skulle inte hitta 18 när jag var nere och minade. Wait, är du inte nere och minade längre? Nej. Varför inte? jag vill inte. Okej. Okay. Jag tycker det är så tråkigt att streamen är tvungen att sitta och kolla när jag sitter och minar. Jo, alla verkar inte tycka om det i min stream, men jag tycker det är ganska chill att bara sitta och snacka. Vet du vad vi blev inne så förlåt. Och vill. Det är sådana jäkla hit. Och Filip, senaste gången så träffade jag en person. Det var för en vecka sedan. Okej. Så, ja. Sitter och tänker vad jag säger just så ja. Men du tänker inte för mycket på det. No, jag kommer aldrig kunna släppa det. Och jag hoppas inte du gjorde någonting. Nej. Aldrig i livet. Nej. Bra. Jag hade egentligen inte blivit chockad om du hade gjort någonting. Det känns lite, alltså, jag som har känt det ett ganska bra tag. Ja. Det är inte konstigt vad du gjort, alltså. Inte helt, kanske. Att, om jag skulle gjort det, eller? Ja. Ja.
Vad gör ni i streamen då? Eller ni som kollar? En film, kolla i Snap. Han är väl redan inbjuden? Nej, en kompis till han som var bjuden på. Inbjuden på min. Du, ta det jag skrev som. Skämt. Ta det jag skrev som ett skämt, liksom. Okej. Du fattar vad jag menar. Ja, en helt röst, det var ju så. Ja. Och jag har kvar dem på min gamla. Okej, alltså, just det, folk, att, folk fattar ju vad du menar, Simon. Nej, det tror jag inte. Jag tror det. Okej, förstår ni att vad vi snackar om? Alltså, folk är inte helt dumma i huvudet. Men om du säger så, man, du får... Om jag säger att de är inte helt dumma i huvudet. Ska ni börja spela CS? Ska ni spela CS? Okej. Visst, det gör vi så bra. Skrev någon någonting i din chatt? Om det. Nej. Så ingen fattar? Nej, jag tror inte. Det känns bara som att folk borde fatta. För det är ganska easy to understand. Jag vet! David, så visar jag honom vad han kan bygga upp så fort jag har kommit hem. För att just nu så... jag tror faktiskt om man kan nog gå runt i... ut på världen kommer man hitta massa gånger uppe. Jo, jag vet. Nu kanske jag kommer upp på något random ställe. Men varje gång jag har gått långt bort har jag huggt upp dem. Jo, för jag hittar inte.